jag sitter här i Olympiahallen i Helsingborg. Det är en väldigt snabbt påkommen podd det här med Cornelia Lister som vi snart ska få träffa. Därför jag sitter lite friluftsklädd här. Jag var inte riktigt beredd, men du är mer ändamålsriktigt klädd, Cornelia. Ja, jag har bara mina vanliga arbetskläder på mig. Det är så? Ja. Och du är mellan två träningar här, vad gör du här? Yes, jag är här och tränar med Mattias Arvidsson som är för förbundet. Så jag har två bra träningsdagar nu på mig innan jag drar iväg och tränar i Spanien och förbereder mig på gruset. Vilka kör de här? Mattias och in sparring och det är killar från tennisgymnasiet här från Helsingborg. Så att det är roligt att träna med nya ansikten. Du säger att Kajsa Henneman är också här, men hon kör också med killarna, tror jag. Vi kör lite var för sig. Mm, det verkar så. För jag vill ha mer dubbelspecifik träning och sen vill hon ha mer specifik träning för hennes singel. Vilket är jättebra att vi kan få det så som vi vill ha det. Mm. Ego som vi tennisspelare är. Det är skräddarsydda träning. Så är det för proffsen. Apropå Kajsa, hur mycket saknar du landslagsspelet? Jo. Du är ändå lagspelare, vet jag. Ja, eller hur? Det är ju det jag tycker är roligt. Det är ju det här lite extra på året eftersom vi spelar så mycket själva hela tiden. Så att jo, det är klart man saknar det. Och vi skulle ju spela det i februari nu. Men det blev ju inte av på grund av pandemin som vi har här då. Så att ja, men jag ser absolut fram emot nästa gång. Så tycker jag att det är roligt nu när jag får chansen här och träna lite med förbundet ändå. Ja, jag tänkte att vi skulle göra en sån här bara tillbaka till där det började. För att om man googlar lite på Cornelia, vi har pratat mycket genom åren, nu har gjort många intervjuer och sådär, men jag har aldrig frågat dig om Oslo, för det står födelseort Oslo. Hur kommer det sig? Berätta. Jag är ju född i Oslo då. Mm. Så, nej, men mina föräldrar träffades i Oslo, blir det att jag säger. Och så är jag född där och flyttade till Linköping när jag var 7 år. Okay. Med familjen. Mm. Så att jag fick börja första klass i Norge då, som är 6 år här i Sverige. Ja. Men de är svenska? Mamma är svensk från Linköping och pappa är engelsman. Okej. Okay. Så det pratas inte så mycket norsk? Nej, det blev mer det som var lite roligt som de har berättat som jag kommer inte ihåg. Men när jag var i skolan och med de som var från Norge liksom pratade norska, då pratade jag norska. Och sen så fort jag pratade med mamma eller pappa så var det svenska och så bytte jag så liksom. Ja, okay. Det spelar ingen roll. Jag liksom, det var fel att prata svenska med någon som var norsk och norska med någon som var svensk. Ja, automatiskt bara. Ja. Du, om vi tar lite tennisuppväxten där. Jag vet att du började spela ganska sent. Mm. Ja, när jag var i Norge så höll jag på med hästridning. Mm. Och sen när jag flyttade till Sverige fortsatte jag med det. Men så blev jag introducerad för tennis när jag var 10. Mm. Och blev förälskad sen första bollen jag slog. Så fortsatte det därifrån då. Hur blev du introducerad? Hur gick det till? Ja, jag var ju väldigt sprallig och för mycket energi när jag var yngre. Så mamma och pappa blev ju tokiga på mig. Så jag behövde någonting där jag fick få ut det men ändå få koncentrera mig. Och det var nog pappa som tog med mig på första tennislektionen. Vad har tennisen gett dig? Alltså rent skolningsmässigt, har du växt som människa och sådär? Ja, massor. Det har ju format mig både att vara en väldigt stark person och gå för det jag tror på. Mm. Och det har ju också gjort mig väldigt, jag har ju fått växa upp, man växer upp på ett annat sätt jämfört med sina, de i samma ålder, till exempel de från skolan. Man är mer liksom egen, självständig, man missar ju lite det här och umgås med vänner och så under den tiden. Men ja, men det har gjort mig till en tuff tjej. Mm.
ska vi ta, nu har en hel skolklass kommit in här och spelat, eller de spelar diverse racketsporter här bakom oss. Det är därför vi har en fantastisk ljudkuliss här inne. Så här, det är 2021, du har varit ute några tävlingar, tävlat internationellt. Hur skulle du summera den här första delen av det här året? Ja, väldigt otroligt och roligt att vi fått chansen att spela även under en pandemi. Jag var inte riktigt beredd på det. Men så fick vi, jag åkte till Australien och spelade där 3 tävlingar. Och sen har jag spelat ytterligare 3 tävlingar efter det. Och det, ja, men det är otroligt att vi fortfarande kan utföra vårt jobb. Sen är det ju så hårda restriktioner att... ja, jag skulle säga att det har inte varit jättekul att spela ändå. För att, ja, men det är väldigt instängt. Och redan från början när man är ute och spelar på touren så är det ju väldigt eget. Det är du och... Men då är vi ändå, då om jag vill träffa några vänner eller jag kan ta med mig någon och ut och äta på restauranger och lite socialt liv kan man ha. Men nu har det blivit absolut ingenting. Det är ju nästan så att vi har en vakt utanför dörren hela tiden. Och när du inte äter och när du inte tränar, då är det rummet som gäller. Så då, ja, det blir väldigt mycket egen tid. Och jag är så social människa, jag behöver det här, få prata med människor och ha roligt. Men det har blivit lite för lite av det nu. Men det positiva överväger ändå med tanke på att ni kan tävla ändå. Ja. Så. Och hur har det gått rent sportsligt? Jag känner att jag har utvecklat mitt spel dubbelmässigt väldigt mycket. Och jag är liksom på rätt väg. Sen så var det ju lite tung resa i Australien. Vi var, man kan säga, ett game från att vinna från första omgången i Australian Open. Var vi ett game från att vinna mot de som vann hela tävlingen och blev världsetter. Så att det är ett bra kvitto att fan, jag spelar väldigt bra liksom. Men ändå att komma hem efter 3 tävlingar och känna att jag spelar bra, men jag fick inte med mig en enda vinst. Så den... Men ändå ett kvitto för dig själv att vi är där liksom. Är ja, där. Ja. Vad tränar du på speciellt nu när du är hemma? Nu försöker jag bygga upp min fys. Så att jag känner att jag kan stå emot de bästa och göra det. Mitt mål är ju att kunna göra det i varje match. Och sen också slipa på just dubbelspelet. Att jag, det är bara fokus på dubbel. Att jag gör det specifikt hela tiden. Ja. Du är vår bästa dubbelspelare på de sidan. Har varit ett tag. 85 i världen just nu när vi sitter här. Har varit högre rankad också. Jag tror det var 2018. Va? Mm. 71 vet jag bara. Ja, just det, nog min. Ja. Vad har du för mål med ditt dubbelspel framåt? Ja, men jag känner att jag har kunnat ticka av, jag är stolt att jag har kunnat ticka av rätt mycket ändå. Jag har representerat landslaget Fed Cup, jag har vunnit flera stycken SM-guld i individuellt och i lag. Jag har vunnit singeltitel på ITF-nivå, jag har... vunnit en WTA-titel i dubbel. Jag har spelat alla Grand Slams nu. Så mitt nästa mål är spela mixed dubbel skulle vara en dröm. Jag har inte sett, för du har ändå spelat en del Grand Slam nu. Ja. Inte mixed. Nej, jag har inte kommit in än. Nej. Inte ens om jag har frågat topp 10 spelarna, killarna också, men de är inte tillräckligt bra liksom. Vilka har du frågat? Det måste du få veta här. Ja, men några jag har frågat är ju Medvedev. Shapovalov, jag frågat, jag nämnde det för Zverev. Ja, ja. Bra där. Vem är drömspelaren? Just nu är det ju bara vem jag kan komma in med liksom. Men det, jag måste ju först förbättra min egen ranking. För att det är så pass många som vill spela mixed dubbel. Och sen är det ju singelspelarna får ju använda sin singelranking. Så att då tar ju de lite av våra dubbelspelarnas platser. Så att jag har en liten bit kvar att förbättra. Men jag tror jag måste vara topp 50 alltså. Mm. Topp 60 i alla fall. Ja. Men om du hade fått välja helt fritt. Så, vem hade du passat bäst ihop med tror du? Och
Då vill man ju spela med en stor servare. Mm. För att lite läskigt måste det ju vara så att få en av killarnas boll rakt mot sig på volleyn liksom. Så då hade väl kanske Struff. Mm. Eller ja, Deodora, Team Deodora. Ja, okay. Ja, eller Isner eller någon som bombar på. Jag har ju ett till mål då. Ja, det har du. Ja. Du stannar kvar där lite grann. Så det var ju mixdubbel jag vill spela. Ja. Och sen är det ju också att spela OS. Ja, just det. Det är snart tack. Ja. Hur det... ser det ut här då? Ja, det får vi väl fråga hur OS-kommittén. Mm. Men ja, det är väl jag och Rebecka då som hade kunnat spela ihop. Ja, jag hoppas att vi har en chans. Mm. Vet inte hur det ser ut där. Nej, det är väl inte riktigt avgjort än. Mm, du har pratat med Rebecka. Mm. Vi skulle vilja försöka att spela ihop. Vi pratar om att spela Roland Garros ihop. Mm. I alla fall. Mm. Som nu har flyttat sig en vecka framåt. Vi får bara se. Det är svårt att bestämma någonting just nu. Men det diskuteras i alla fall. Mm. För ni har inte spelat ihop. Vi har spelat Fed Cup ihop. Fed Cup har ni spelat, men inte i någon tävling. Nej, så. Nej. Så det vore ju kul att ha ett svenskt lag, tycker jag i alla fall. Och jag tror att det hade varit roligt för svenska folket också att få följa ett svenskt team. Mm. Just det. Vad gör att ni två skulle komplettera varandra bra, tror du? Rebecka spelar ju väldigt tungt från baslinjen. Och hon är en bra dubbelspelare också. Så jag var lite aktiv på nätet och ja, men jag tror att vi hade kunnat komplettera varandra bra. Mm. Tror jag också. Jag ska sluta tjata om singelspelet, men jag måste ändå fråga. Du är fyller 27 nästa månad, vet jag. Mm. Du bara tickar liksom så här. Ska vi köra dubbel? Och nej, förlåt. Du har många år framåt. Men dubbelspelet, är det all in på det eller ska du ge singelspelet en chans? För du har några svenskar framför dig nu på singel. Nej, dubbel är min. Det är det jag vill göra liksom. Ja, det, när du nämnde ålder nu också och de förutsättningarna jag haft och har just nu, så är det dubbel som gäller. Sen så skulle jag aldrig tacka nej till att få wildcard i någon tävling eller få spela singel. Typ som när pandemin kom till Sverige i somras, så spelade jag ju alla sommartorer som gick. För det är bra matchmässigt liksom. Och tennismässigt såklart. Och ja, nej, jag skulle inte tacka nej. Men nu har jag all min fokus på att spela dubbel och träna dubbel. Nu har det blivit dags för Listers lista. Hon ska ranka sina tre höjdare, tänkte jag. Förlåt, jag överraskar dig med detta. Men tre höjdare, och det får gärna vara liksom nummer tre först. Nummer tre, då säger jag att det är när jag fick wildcard i Båstad. Hur gammal var du då? Jag var, kan ha varit 22 år och var rankad 600 någonting. Och det kom som en överraskning att jag fick wildcard i huvudtävlingen i singel, för att jag bara fått i kvalet innan. Och så fick jag möta världstvåan Angelique Kerber på centerkorten. Och var 5-6 bollar ifrån att vinna hela matchen. Jag hade 6-2, 4-2 fördel serv. Så ja, men det var väldigt häftigt. Mm. Och jag gick bara in och utan respekt överhuvudtaget och bara körde. Så ja, men det var väldigt häftigt var det. Kommer jag ihåg det? Jag stod och tittade på den matchen och filmade och pratade med dig efteråt. Det var ändå ganska så. Man kan vara väldigt uppgiven efter en förlust, men det kändes ändå som att man gillade det. Ja, ja, men det gjorde jag. Det är så, jag tror att många håller med mig. Det är mycket lättare att gå in och spela och bara köra på när man möter någon som, hon ska ju vinna över mig liksom. Då kan man bara ge allt. Sen nummer två skulle jag säga är representera landslaget. Det är ju ändå Sverige och man är stolt att man tagit sig dit. Och man har ju en liten tyngd över sig liksom, att det, ja, exakt.
Så det är stort. Och sen den tyngsta är att jag lyckats vinna en WTA-titel i dubbel. Det är mitt bästa minne hittills. För då var du i ett flow. Berätta lite exakt om den perioden. Ja, så jag hade spelat in mig med den partnern jag hade just då. Och det var Vorakova. Exakt, det är Renata Vorakova från Tjeckien. Och då hade vi semifinal i WTA i Lugano, semifinal i Båstad. Jag blev schweizisk mästare i lag SM-guld fast i Schweiz då. Mm. Och sen så gick jag och vann WTA-tävlingen i Palermo. Så det var en väldigt bra streak där. Minns du känslan efteråt? Ja, jag bara log. Ja. Jag bara skrattade och bara... Fan, det är ändå någonting man... Jag hade inte ens tänkt, alltså när man är liten, jag vill ju bara bli så bra jag kan liksom. Men att få den känslan att man har sitt namn där, jag vann en titel liksom, det är bland det största man kan göra. Inristat för evigt. Exakt, det är ändå en bra grej man tickat av. Hur mycket känslomänniska är du annars? På banan och på de som kanske inte har sett dig live och sådär. Och efter förluster och efter segrar. Ja, för känslosam. Jag tror att i tennisen är det bättre. Man ska inte tänka på hur man känner sig. Man ska bara in och spela, göra ditt jobb liksom. Men det är svårt för att det är så himla mycket runt omkring. Jag har ju gjort min karriär på egen hand. Ja, så det är så mycket mer än man tror en tennisspelare på proffsnivå behöver göra. Mm. Allt från att boka resor själv och ha koll på hotell och partners, träningstider etc. Mat och men det är mycket som spelar roll. Så att, Hur är du på banan då som dubbelspelare? Är du den som pushar på eller beror det på vem du spelar med? Jag har spelat med så många olika spelare i hela min karriär. Jag tror jag har 25 titlar med 25 titlar, då räknar vi in ITF också, med 23 olika partners. Så att då får man ju... Kan vara något slags rekord, eller? Kanske i Sverige. Nej, men jag är väl ganska bra på att anpassa mig beroende på vad det är för spelare jag spelar med. Typ om jag spelar med Ostapenko till exempel, då är hon är ju queen då. Så då får jag steppa ner. Ja, men då får jag steppa ner lite och lyssna på henne. Det är hon som är bossen. Sen kanske jag spelar med någon som är lägre rankad än mig och då måste jag visa att jag måste visa mitt konferens och det är jag som stämmer och nu guida liksom. Ja, för vissa gör det, men vissa klarar inte av och liksom backa ner. Och sen finns det ju när man är på samma nivå också, samma position liksom och så. Men har det hänt? Det känns så himla kompisaktigt när man spelar dubbel, man står och pratar med varandra mellan bollarna och det hela tiden kommer igen och sådär. Har det varit någon match liksom, du känt att ni har nästan blivit tjura på varandra? Det händer liksom. Du behöver inte peka ut precis vem. Nej, men ibland är det också i fel läge att man orkar inte med attityden på den andra partnern liksom och så ritar man till själv. Och så var det kanske fel läge, det var super tiebreak i en final liksom. Det är inte så smart, men det är det där att man... Så mycket känsla. Ja, men det blir ju det. Och så är man två helt olika personer och så clashar det liksom. Vi var inne på din hemmaklubb, Linköping. Det var ett dåligt försök. Linköping. Ja. Vilka tränare hade du i din uppväxt eller tränare överhuvudtaget som har betytt mycket för dig? Den som läge i den här podden att lyfta fram. Ja, jag har nämnt honom i nästan varje podd. För utan, han är den som har format mig som tennisspelare och min teknik och min attityd också. Mm. Och det var när jag var 13 år och bytte klubb till TK Saab i Linköping. Och det är Roger Stenqvist som jag tackar och är glad för att jag hittade honom i det läget i början på min karriär. Ja, precis vad du behövde då. Ja, precis. Det var väldigt, han är perfektionist och det var väldigt strukturerat och mycket fokus på tekniken men också taktiken.
Så ja, men jag är glad att jag fick den hårda vägen där i början. Just det. Och det har präglat dig sedan dess? Ja, men det har det. Disciplin framför allt. Jag vet att jag hade ett uppvärmningsprogram. Och han checkar alltid innan träningen. Om jag inte var klar med exakt allt. Ja, men då var det en utskällning. Och så var det liksom på gränsen att jag kanske inte ens fick träna. Och sen också att han var stenhård på banan. Det var ju... Mina föräldrar är också väldigt hårda när det kommer till attityden. Att man ska uppföra sig ordentligt, annars kan du bara dra därifrån. Liksom. Så att jag fick den lärdomen sen jag började spela. Och så har jag ju såklart gått därutifrån tills nu då. Funkar kanske inte på alla spelare, men för dig så var det viktigt. Ja, ja, men jag tycker ändå att man ska ha en röd tråd att gå efter, och speciellt hur man uppför sig. Det är liksom, man ska ha respekt för dem man tränar för och tränaren också, och utan den så slingrar man ju iväg och då kanske man inte kan få ut sin potential heller. Nej. Så att lite disciplin och det behöver man. Så, vad blir Cornelia Listers tips till dagens juniorer? Vi tar liksom hela spannet upp där. Det beror kanske lite på var man är någonstans. Men några generella tips, går det att ge? Ja, det gör det ju. Jag själv, med just Roger då. Vi satte oss ju ner varje år och skrev upp mål. Delmål, mindre mål som man... kan uppnå, som är helt möjligt, och man ska uppnå dem för att få konferens. Och sen när man liksom kollar på det så, ja men det här har jag gjort, det här har jag gjort, det här har jag gjort. Jag är på G liksom. Och sen också större mål som drömmål. Som jag hittade ju ett papper för, ja det var under corona nu. Hemma så var det skyltar på Wimbledon, alltså här långt, många kilometer är dit, Roland Garros. Ja, jag hade en sån bild, så hade jag skrivit: jag kommer en dag spela alla fyra Grand Slam, Cornelia Lister, 16 år. Och så hittade den, och så skrev jag då direkt faktiskt till Roger, bara, kolla, jag har faktiskt uppnått allt det här. Vem kunde tro, jag hade aldrig trott det när jag var 16 år. Och det blev så, det var ju ett drömmål, och nu är jag där. 10 år sedan. Ja, precis. Och då kan man bli... Ja, men man behöver känna sig stolt över sig själv. Och det är just därför jag tycker mål är ju väldigt viktigt. Så det är ju tips. Bra där. Jättebra tips. Ja, kul. Jag kör träningsdagbok nästan vecka för vecka. Men, kan det vara någonting? Ja, men det gjorde jag också. Jag hade ju den strukturen när jag var yngre och förde träningsdagbok. Då också ser man hur många timmar man ligger i varje vecka, och ja, men det är kanske därför jag hade de här resultaten då, och vad som passar dig bäst. Och sen också, ja, men inför tävling, ja, men då trappar jag ner och annars så kör jag på. Och det där är väldigt bra att se också efteråt. Bra Cornelia, vi har ett lunch, vi har poddat, du ska in och träna. Vi vill bara veta, hur ser den närmaste kalendern ut för dig? Ja, jag åker till Spanien nästa vecka och förbereder mig på gruset med en tränare som jag börjat köra med där nere. Och sen så planerar jag att tävla igen i maj. Och då är det några tävlingar innan Roland Garros. Just det. En tränare som du har börjat köra med där nere? Han heter Adriano Tavelli. Han är från Argentina men bor i Spanien. Ja, men jag tycker det funkar väldigt bra. Han är professionell och nu är det perfekt grusspecialist när jag ska ner på gruset. Så ja, men jag tycker det funkar bra. Och till sist så ska vi ner på träningsbanan så som det såg ut i förmiddags när jag kom hit. Då var träningen precis över, alltid till sista stunden. Men jag fick ju ändå se din speciella övning. Här har vi ju en handduk som jag fick när jag vann min första och enda singeltitel professionellt. Så den använder vi. Då har jag en utmaning till alla tennisspelare i Sverige. Och coacher också. Det är den här stretchövningen. Armen ska vara under mellan benet. Och så ska du ta tag med andra armen på andra sidan och rotera.
Och det kommer stretcha bröstryggen, hela axeln, rumpan. Det är en stretchövning som jag fick till läxa då. För att jag som tennisspelare är man ju lite stel liksom i bröstryggen och det är mycket rumpa och rygg liksom. Så då fick jag en stretchövning att jobba på som blod, svett och tårar har varit med i. Så det skulle vara väldigt kul. Jag skulle vilja utmana er och se hur snabbt ni kan lära er eller få till den. Liksom. För jag själv grät i början och det var liksom omöjligt. Och nu gör jag det hur lätt som helst. Så att, den är riktigt bra. Bra. Man brukar ju säga att testa inte det här hemma. Men testa det här hemma nu. Lägg gärna upp då en liten video. Eller nej, det var roligt. Tacka både Cornelia Lister och tennis.se. Så se hur ni gör. Och så får då Cornelia sätta betyg på om det är rätt eller fel. Eller något sånt. Ja. Lite rest. Bara man gör det, bara man provar liksom, så hjälper det. Ja, det vore intressant. Det tack så mycket. Tack.